Programmet presenteras av NIH Jämtland och Workout Åre. ÖFK TV från träningen med Bobo Solander. Och när Bobo Solander är med i våra sändningar, då brukar det mesta hända. Bobo, social coach, vad betyder det när det är så pass många nya spelare? Har du extra mycket arbetsuppgifter då? Ja, men det är väl då min hektiska period på året är, kan man väl säga. Fixa lägenheter till dem, väldigt viktigt. Skriva in dem i svenska skattesystemet, Försäkringskassan. Skaffa svensk bankkonto till dem, se till så att de får en bra start i Östersund och liksom att de känner sig välkomna och känner att liksom de har någon att prata med utanför plan. För det, är liksom, det handlar inte om att man ska kasta in folk i en lägenhet, utan det handlar om att spelare ska hitta en lägenhet eller ledare där de vill bo och där de vill vara i Östersund. Så det gäller att känna av vad det är för typ av människor och vart de kan känna sig bo. Vissa vill bo mitt i smeten och vissa vill bo lite utanför och hitta lugn och ro. Mm. Vi behöver alltså lägenheter, är det det vi vill framföra här? Nej, men jag tror det är ganska lugnt just nu. Vi måste ha rätt lägenheter. Vi har, de flesta har hittat lägenheter till. Men det gäller ju att hitta rätt lägenhet till rätt person. Jag hittade en till Thomas igår som blev klar igår. Mm. Det är rätt kul så där man får sitta här nere i Spanien och visa bilder och förklara hur det ser ut på det område han ska flytta till, om det är mycket folk eller lite folk, och det är bra promenadsträckor eftersom han kommer komma hit med sin hund och sin flickvän, så var det väldigt viktigt. Han Thomas Isherwood alltså. Ja, men precis. Jag räknar med att alla som kollar på det här vet vem Thomas är. Men det är bra att du är jättetydlig. Mm. Träningsläger, och det är dag nummer 3 här. Hur har det sett ut de första 2 dagarna? Jag har inte varit här, utan du har ju varit här. Ja, nej, men vi, där är det första gången vi har blå himmel. Det blåser väldigt mycket idag, men det är kul att solen tittar fram äntligen. Det var det regnigt och blåsigt, så det är karaktärsbyggande. Vi har en fantastisk idrottsanläggning här med 4 gräsplaner, fullstora gräsplaner. Och liksom, förutsättningsmässigt kan vi inte begära något mer på det sättet. Det här är alltså en hästpoloplan från början, eller på vinter. På sommaren är det hästpolo. Sen blir det fotbollsplaner på vintern. Jättemärkligt. Och hästpolo, hur är din kunskap där? Ja, den är väldigt, väldigt hög. Om ni inte googlar på det eller har förkunskaper själv så kan jag allt om hästpolo. Men, hur många spelare? Jag tror det är lag på 4, mellan 4 och 8 spelare. Okay. Jag tror det är 4. Rafa sa det. Mm. Han är spanjor, så han borde kunna hästpolo. Vi hade faktiskt en sjukgymnast som var här för några år sedan när Graham var här, som var jätteintresserad av hästpolo. Hon har varit i Argentina några gånger på hästpolokurs. Ja, där är det stort också. Så jag har koll på att hon gillar hästpolo i alla fall. Så jag kan ringa en vän om jag har några frågor. Så där, Jag fick höra i alla fall att det är, varje spelare har kanske 2 eller 3 hästar. För varje häst klarar i stort sett bara 7, 8, 10 minuter på en match. Jaha. Ja. Fick jag höra. Jag springer ju själv, jag använder ju inte hästen. Så. Nej, och i morse var Bobo och jag ute och sprang. Och då fick jag se att han kan springa fortfarande. Även om det nu har... Det är drygt ett år sedan du la av den aktiva karriären. Ja, men precis. Vi gjorde en intervju alldeles nyss utan en fungerande mikrofon, så vi har gjort om den här. Så nu ställer han lite ledande frågor sen, ska vara så elak mot honom. Nej, men jag ska ju faktiskt köra ett Ironman i sommar, så jag försöker hålla upp träningen. Det går inte så bra när man har ett jobb och en familj som man vill spendera all tid med, men förhoppningsvis så ska jag kunna ta mig igenom den på ett hyfsat bra tid. Men då blir det en ny tur imorgon bitti, du och jag då? Ja, men det är väl planen. Kanske eftermiddag också om du inte är för trött. Du gick ju mest i uppförsbacken. Vi sprang 4 kilometer eller joggade. Så man ska väldigt klara sig väldigt mycket upp och ner här. Det var ungefär 3 meter rak springning på de där 4 kilometerna. Ja. Alltså, det var tuffa förutsättningar. Men en orienterare som dig, jag hade förväntat mig lite mer faktiskt. Ja, jag ligger i tidig träning nu. Tidig träning, ja, men så är det. Så är det. Börja på. Börja det nya livet nu. Precis. Annars då, Bobo, hur känns det i truppen? Alltså, det var 5 nya spelare, det är 2 som har försvunnit. Förändras gruppdynamiken en sån gång? Ja, men det är klart. Jag skulle vilja säga att det förändras varje gång en ny spelare kommer. Varje gång en person lämnar så förändras en gruppdynamik. Och det är liksom,
det är positivt. Mm. Och det är en utmaning man måste jobba med. Ibland är det positivt. Alltså ibland blir en grupp svagare om någon lämnar, men då måste man hitta nya ledare och göra sådana saker. Så det är liksom det är bra för de andra killarna, att då kanske någon annan av dem måste steppa fram. Så det ska bli väldigt kul att se hur den här gruppen slutar i år liksom. Men ja, det känns bra. Jag tycker det är en härligt positiv grupp. Och jag tycker det är enormt mycket vi kan jobba på här, så det är bra. Bobo Solander alltså, social coach i ÖFK, allt i allo. Han var tvungen. Du och Mubarak var ute och satte ut mål och fixade bollar och allting en halvtimme innan spelarna dyker upp här på träningen. Och idag är det väl, jag vet att det var fullstor plan igår som gällde. Det var mycket storspel. Vad är det idag, vet du det? Nej. Det är inte mitt jobb att veta det. Och vi har två ledarbord. Vid frukosten brukar tränarna och sjukgymnasterna och alla de här som sitter vid ett bord och så planerar de träningen. Och då sitter jag och så sitter läkaren och så sitter Mubarak och så satt du på det andra bordet. Och vi sitter och är sociala. Ja, precis. Vi har liksom egentligen inget jobb att förbereda inför träningen, så man låter dem göra sitt jobb då och så är det någonting de behöver hjälp med, kan de bara ropa över den. Men det är viktigt att de får sitta och prata igenom allting. För det är ganska mycket som kan hända på en natt med spelare. Att de får känningar och att de kan bli sjuka. Och att någon har kanske fått en överbelastning som de inte har berättat förrän dagen efter. Så det är mycket som måste planeras in på den där korta tiden mellan frukost och träning. Så då måste man ge tränarna sin egen tid. Bo Solander alltså, och så är vi strax tillbaka med mer nyheter från ÖFKs träningsläger. Programmet presenteras av NIH Jämtland och Workout Åre.